vi socialdemokrater har för framtiden våra ideal utstakade längre bort än detta som det nu är fråga om att stadfästa ut i vår lagstiftning. Men det är en sak. En annan sak är att vi nu har möjligheter att dock kunna komma fram till slutet på den stora långvariga kamp som ända sedan socialismens början här i landet och särskilt sedan 90-talet har förts i vårt land för demokratiseringen. Det steg som man nu står i begrepp att taga med den lika och allmänna kommunala rösträttens införande och med de löften som är givna även från högerhåll om utvidgningar utav den politiska rösträtten kan icke rimligen jämföras med något annat av de föregående stora steg som tagits i författningsfrågorna än med det som skedde då den gamla ståndsförfattningen begrovs. Ty det är dock så att det som gjort förbittringen och harmen och missnöjet utav alla olika gradationer mot den hittillsvarande första kammaren, det har varit dess ställning att vila på en privilegierad grund. Den grunden ändrades 1907, men den borttogs icke. Den var fortfarande det privilegierades kammare. Ännu i våras förklarade första kammaren att varken om den lika rösträtten i kommunalt hänseende eller om kvinnorösträtten eller om sträckens väsentliga borttagande kunde det alls vara tal. Var och en förstår ju vilket öde ett krav på sträckens avlägsnande skulle ha rönt i våras om det då kunnat framläggas av regeringen. När vi besinnar hur man då stod och hur det nu finns möjligheter att blott ett halvt år därefter få allt detta genom blotta anslutningen till detta förslag, varom väsentlig enighet nåtts i utskottet, skulle det vara ansvarslöst handlat om det svenska socialdemokratiska arbetarpartiet icke för sin del ginge med på den uppgörelse som här ligger inom räckhåll. Vi har alltid i hela vår politik sökt driva det uppnåeliga till gagn för arbetarklassen. Det har vi gjort på det fackliga området, lika så väl som på det politiska. Och arbetarklassen har i stort sett funnit sig väl därutav. Nu vill det till att vi i ett viktigt avgörande ögonblick icke släppa samma grundtanke som har varit ledtråden i vår politik förut. Nu skulle vi också inkassera mitt uppe i denna stora tid det som är Sveriges arbetares vinst utav den rörelse som de själva har igångsatt, nämligen att demokratiseringen föres i hamn, att den gamla kampen för likställighet mellan de hittills nedtryckta klasserna och de andra på det politiska och kommunala området slutar med fullständig seger för jämlikhetstanken. I den andan, herr talman, ber jag att få yrka bifall till utskottets förslag.